Varmt välkomna till psykologiscenen som arrangeras av Psykologiguiden i samarbete med Natur och Kultur, Modern Psykologi och Svenska Dagbladet. Nu lämnar jag över till Jonas Mattsson, chefredaktör på Modern Psykologi. Varsågod. Tack så mycket. Jag heter Jonas Mattsson och är chefredaktör för den här tidningen. Den kan ni köpa efteråt, precis som ni kan köpa alla böcker som vi pratar om här. Och nu, det här är väldigt roligt, vi har med oss en trippeljubilar. Gunilla Bergström, välkommen. Tackar, tackar. Du fyller 75 år i år. Alfons Åberg fyller 45 år. Och Alfons Åbergs kulturhus här i Göteborg fyller 5 år. Så grattis. Ja, tack så mycket. Och med oss har vi också barnpsykologen Jenny Klevbom. Hej. Ja, och nu ska vi faktiskt inte prata om Alfons, utan vi ska prata om hans pappa. Vem, Gunilla, vem är han? Pappan. Pappa ja, för mig så är han ju en godmodig, för det mesta godmodig, ja, lite lat, men välvillig pappa. Ja. Som jag från början inte har någon särskilt vikt vid hur han var. Han skulle vara ungefär som min egen pappa. Mm. Jenny, hur skulle du beskriva honom? Ja, alltså, sett i med nutidsglasögon så skulle jag säga att han kanske är en lite gammaldags pappa. Och med det menar jag då någonting positivt. Han är en pappa som inte tänker så himla mycket på metoder och sånt, utan han är en människa helt enkelt. Ja. Och det blir väldigt bra i föräldraskapet om man är en människa när man är med sina barn istället för en pedagog. Ja. Gunilla, känner du igen det? Vad säger ja, du? Alltså jag blir nästan sorgsen när jag ser på de unga familjerna idag. Vad mycket skolor och expertis och specialister som tycker det ena och tycker det andra. Och man har olika modeller för hur barn ska leva. Och på sätt och vis så är det mera ett tecken på att vi vuxna är osäkra. Mm. Och det pådyvlar ju vi faktiskt barnen. Ja, visst, det smittar. Ja, det är lite... Ja. Det är ingen bra grej det där. Det skulle vara bra om vi hade lite naturlig självtillit, ja, tycker jag. Ja. Och jag kan inte låta bli att säga att det har vi människor. Jag har ju fött barn sedan Jesu tid och ja, ännu mer. 2000 med år dessförinnan och mer. 100 000. Ja. Och de har klarat det ganska hyfsat i alla fall. Du har ju skrivit en gång till och med att man är ju konstruerad för att vara förälder, är ord som du har lagt i. Har jag sagt det? Ja, ja, men det var ju så pappa, fall bra sagt. Ja. Jo, men det är ju vår huvudsakliga uppgift. Ja, och jag måste ju göra en litet inlägg där, att det finns ju naturligtvis föräldrar som inte mår bra eller som har någon typ av svårighet. Men i grund och botten så är det ju så här. Det är uppbyggt på det viset att vi lär oss hur man är förälder av våra egna föräldrar. Och har man då med sig någonting gott så kommer detta att gå i arv, så att säga. Ja. Mm. Så, och visst är det så. Och tyvärr är det ju precis som du säger, Gunilla, att det kan skälpa enormt mycket att man tror att det inte räcker att vara sig själv och en människa. Mm. Jag skulle så gärna vilja avskaffa mig själv. verkligen. Sen kan jag tycka att det är bra för föräldrar att ha en samtalspartner. För det är ju så man växer, att man pratar med andra. Men det här hjälpsökandet i tid och otid. Men det kan man ju säga att i forna, om man har som utgångspunkt för det, att människans syfte är att föröka sig. Ja. Iskallt bara, precis som fröns syfte är att bli en ny växt. Och ja. Så iskallt kan man säga. Jo. Men så kan man ju tänka att sen har du då blivit på... Mänskligheten har levt på många olika sätt, men det som är nytt för människorna idag, det är att inte leva i grupp. Mm. För att det fanns väl alltid någon faster eller farmor eller någon annan tant på gården eller pigan som kunde gå och prata med.
Men idag finns inte det någon piga på gården, utan det behövs en psykolog eller en skolkurator. Eller det finns inte en stor släkt som man har att välja mellan som stöd. Ja. Och han är ju inte heller någon perfekt förälder. Det är faktiskt så att Gunilla har ju skrivit en liten text om Alfons pappa som man kan ladda ner från din hemsida. Ja. Men där har du en lista på hans dåliga egenskaper. Han tjatar, han predikar saker han inte själv följer. Han svarar slentrianmässigt, han är ombytlig, inkonsekvent, plötsligt blir något förbjudet. Han är lat, han tjuvkikar på vad barnen håller på med. Det är plötsliga explosioner. Jag tycker det är väldigt skönt att följa Alfons pappa som förälder själv, för att han är så mänsklig. Och samtidigt har han ju de här fina egenskaperna. Han är en älskande pappa. Han ger det här rummet till sitt barn att utforska världen på egen hand. Han är inte hela tiden över axeln där. Han visar tillit. Han sitter bakom sin tidning, men sen så plötsligt så är han med i leken. Och han har ju någon slags självironi också. Han kan skratta åt sig själv när det... Ja, det där tror jag är jätteviktigt. Alltså, att göra fel som förälder då, som pappa eller mamma eller storebror eller någon annan uppfostrare. Ja. Så det som är så underbart är att det är inte svårt att säga förlåt mig, eller ursäkta, jag var så arg igår. Eller jag tror att barn gillar, eller jag vet att barn uppskattar att den vuxna har gjort bort sig. Gud vad bra, han gjorde bort sig. Alltså det är ju lite... Det gör ju den vuxne till en mänsklig varelse. Ja. Så att till och med barnet, när den sen blir stor, kan göra detsamma mot sina barn. Ja. Nej, men det är ju att bjuda sina barn på sig själv. Dumheter. Sina dumheter. Ja. Och också att vara en förebild. Då. För vem gör, jag menar, det hade ju varit väldigt bra om det fanns människor som inte gjorde fel, men nu gör det ju inte det. Men får jag avbryta här? Ja. Om vi nu tar den pågående debatten här med Facebook och Twitter. Tänk om det fanns att vi twittrade lite oftare om jag var så himla dum igår som sa så och så eller tyckte det och detta. Men alla är bäst. De säger bara det som är fint och bra. Och vi skulle ha lite mer humor och se vår egen fjantighet. Nu kommer jag att tänka på jätteallvarliga saker. Ja, nu tar vi det allvarliga. Som inte har med det här. Ja, men faktum är att hela världens problem bottnar i denna oförmåga att tänka efter och ändra sig. Det här att vi liksom låser, jag tänker på världspolitiken nu, att vi låser oss i någon slags uppfattning som man sen inte kan backa ifrån av prestigeskäl. Det är ju egentligen det problem vi sitter till krig. Upphov till krig. Ja. Det finns en väldigt, i Molgan-boken, där tycker jag det är så fint hur pappan erkänner Alfons fantasifigur Molgan inte bara som en kompis för att han inte har någon att leka med, utan även att han har ju bort, Molgan har ju bort pappas pipa, och han blir ju ganska arg på det här och går omkring och surar och så. Och sen när pipan dyker upp igen, då liksom låter pappan Molgan vara den skyldige fortfarande, så att han ger barnet en utväg ur den här skamliga situationen. Så han behöver aldrig skämmas inför sin förälder, samtidigt som han kan rätta till det fel som han har gjort. Hur menar du här nu? Jo, genom att han håller masken när pojken säger. Han håller masken, ja. Han hade ju kunnat säga, men han hade kunnat fortsätta att pådyvla skulden på sitt barn, fast han ger barnet den här utvägen i fantasin. Ja. Det är väl just det som ligger bakom att det är så svårt att be om ursäkt och backa och ändra uppfattning, just den här skammen som det väcker då, tänker jag. Så det är väl precis det Alfons pappa har som ideologi, att det är okej. Men han har det ju faktiskt inte ens som ideologi. Nej, just det. Han är så himla dum så han bara är naturlig. Precis. Han är helt enkelt naturlig. Och jag är tillbaka till det där med att iskallt se mänskligheten som att det är nog
vår huvuddrift att ta hand om vår avkomma. Mm. Och sen om man råkar göra det lite dåligt eller lite bra, att man kan inte vara mer än ärlig. Nej. Och skratta åt sig själv. Det är, alltså skratta åt sig själv, det är, om man, om allmänheten visste vad mycket man vinner på att kunna skratta åt sig själv, ja, så skulle vi kunna vara, det skulle vara många som skulle älska oss. Ja. Gunilla, du sa i början där, nämnde din egen pappa som förebild till Alfons pappa. Kan du berätta om din pappa? Jag har berättat så mycket om honom, tycker jag, i olika medier. Men ja, han var, för det första var han väldigt rikt begåvad, hade brett register kan man säga. Fast han kom från ett busenkelt arbetarhem. Men han blev civilingenjör, gick på Chalmers här i Göteborg förresten. Men han hade ju en poetisk ådra också. Mm. Och var mycket konstnärlig, duktig tecknare. Kunde sjunga visor och spela i ett luta, spelade han. Och, estradör. Och så var han så egotrippad, så han skulle ju alltid vara centrum. Och det kunde man ju bli genom att spela teater för sina barn, berätta långa roliga historier, sitta kvar vid matbordet i flera timmar, pappa bara en saga till, eller en, berätta om en rolig gubbe till. Så där kunde man sitta och höra. Så var han omgift med en dansk konstnär. Så att vi fick ju en väldigt blandad uppväxt. Bara genom att han var så rolig som han var. Men min mamma, var, alltså det var två äktenskap, de skildes. Och min mamma gifte också om sig, fast med en lärare. Hon var själv lärare. Och det blev ju liksom stil och tradition och ordning och reda i det hemmet. Och mer fantasi och håll igång i det andra, mer kreativa hemmet. Hur påverkade han Alfons pappa sen när han... Alltså jag tror ju att jag har ju aldrig tänkt att min pappa ska bli förebild för Alfons Åbergs pappa. Utan det kom så här, kunde en pappa göra. Jag trodde väl att alla pappor var sådana där, ungefär i alla fall. Det gör man ju när man är barn. Det fanns ju inte många att välja på som förebilder. Men jag kan ju säga att det var inte så roligt att vara skilsmässobarn då på 1950-talet, i början av 50-talet. Alltså det smög man ju med. Fröken kunde få veta det i skolan, va? Och fröken kanske sa det till de andra eleverna att lite diskret så där, det här ska vi inte ta. Det var fult. Det var omoraliskt helt enkelt. Ja. Och barn men fick... så det var ju ledsam på ett sätt också. Mamma då när hon var nyskild var ju... Man förstod, fast jag bara var 7-8 år, och så förstod man ju att det var lite synd om mamma, vad man skulle trösta henne. Ja, man förstod det, men ganska fort fick de nya partners, bägge föräldrarna. Det gick nog på 1,5-2 års tid i alla fall. Och då var det ju med att man skulle dölja i klassen då, att det var så många familjer, det var ju också lite knepigt. Jag tänker det här du har pratat om, att han var väldigt filosofisk. Mer barn pratade mycket. Ja, nu lämnar jag ju för att även min fosterfar som var mer stillsam och småhumoristisk och sådär, han vann poäng genom att vara så träget, seg och stark och trofast utan att pådyvla barnen. Men min spralliga pappa, bohemiska pappa, min riktiga pappa, han var ju en spillevink, alltså det var han. Men han kunde röra sig mellan väldigt stora frågor, som att ja, nu här var det då Bertrand Russell, den store filosofen, den och den, och så fanns ju Platon, och man kunde ju gå där under stjärnoglansen i snöiga vinterkvällar, och han pratade om inlandsisen som låg som ett täcke. Ja, det var ju spännande, och man får 7, 8, 9 år. Ja, spännande. Ja. Och att han tyckte verkligen det själv också. Han läste ju alla de hemska Platon och Epiktetos konst och hela det där. Och han hade väl en...
Jag tänker den här, hur långt når Alfons? Det här, den filosofiska boken, så att säga. Har den nått med din pappas? Nej, inte direkt. Nej. Så tycker jag. Men just att, en, att pappa kunde ju... Han använde ju oss som scen. Han var en estradör, verkligen. Han njöt av att spela upp. Och det passar ju oss ungar perfekt. Och få sitta och lyssna till allt det där. Ja. Men också att han kunde väldigt mycket tog oss på allvar. Alltså man frågade, kunde fråga om något konstigt djur. Och det vet du fan vad det är. Ja. Ja. Och sen kunde det gå två dagar. Så kom, du, nu har jag slagit upp det här. Och då brydde han sig om att ta reda på det som inte var reda på taget då. Va? Nej. Och att det fanns en... Det är ju medkänsla. Ja. Idag googlar vi ju, kan man ju ta reda på allting jättefort. Ja. Gör det då, alla föräldrar som får frågor, ta reda på det. Och så säger det inte säkert att det är sant, men det är lite sant kanske. Ja. Så att de lär sig det där med källkritik. Just det, precis. Det är också viktigt. Det är viktigt. Mm. Jag kopplar det här lite här nu till Alfons pappa, för en annan sak som jag tycker är så väldigt bra med honom, det är att han förmår att ha ett eget liv, men ändå så att säga att Alfons kan vara delaktig i det. För det här tycker jag är en och det är ju lite det du pratar om, att dela med sig av sina tankar till sina barn. För det här tycker jag är en svårighet för föräldrar idag. De jobbar jättemycket och det är knappt så att barnen vet var de är någonstans när de jobbar. Och sen kommer de hem och då ska det vara 100% barnfokus och så ska man sitta och köra en bil fram och tillbaka i 3 timmar. Som men, inte är så kul faktiskt. Men det kanske inte föräldern tycker. Föräldern tycker inte att det är kul utan man bara väntar på det ska någonstans... det här bilköraren ta slut någon gång. Men vad tycker föräldern är kul då? Den kunde ju tänka efter, den här föräldern. Just det. Jag tycker inte det här är kul, det kan man ju säga. Vi gör något som båda tycker är kul. Eller så kan vi bara sitta och glo på det här. Ja. Men att erkänna det istället för att man, vem har inte suttit så? Nu ska vi gå på museum, barn. Ja. Och det regnar som 17 den söndag. Nej, nu ska vi gå på museum, barn. Och de går runt där, det var väl inget kul med de där djuren. Och då, det är liksom vi... Man spelar ett fejkspel ibland. Va? Det blir, och jag kopplar ihop det med att föräldrar är ganska upptagna. Det blir som att man måste betala igen hela tiden. Man har någon slags skuld som växer och som man är skyldig sina barn. Och det blir konstlat alltihopa. Tänk om man satte sig ner och gjorde en tabell. Allt det här är jag skyldig mitt barn. Så kan man ju gå ut med den tabellen till sitt barn och säga, titta här vad det står. Ja. Och det har jag inte hunnit och det har jag inte gjort och det skulle jag ha velat gjort. Alltså och nu struntar vi i det här. Ja, vi struntar i tabellen. Alltså ibland måste man kunna skratta också. Ja. Det är skratta åt sin fjantiga föräldraroll. Jag tycker det. Ja. Jenny, vad tar du med dig när du träffar familjer som i ditt arbete från Alfons-familjen? Jag måste nästan berätta att de har ju varit väldigt delaktiga i mina terapier med ängsliga barn. Väldigt påtagligt alltså, så har vi använt oss av Alfons ramsa och så vidare. Så att, jag använder många såna här karaktärer. Alfons är nog den som har varit mest med, tror jag, när jag träffar barn. Men även Bams och så. Är det sant? Jag blir riktigt rörd. Jo, men så är det. Ja, vad roligt. Det hade jag ingen aning om. Nej. Jag tror inte jag är den enda. Nej. Jag vet att jag inte är den enda. Roligt, ja. Nej, men det är ju så här. Barn har ju sin referensvärld. Och där är ju... sådana här karaktärer är väldigt levande för barn. Ska man nå ett barn måste man ju gå in i det som betyder något för barnet och det som säger barnet någonting. Går det inte att sitta och prata teorier med ett barn utan måste man ju förklara konkret liksom. Så jag tycker att barnlitteratur det är helt nödvändigt för att kunna arbeta med barn. Det tycker jag var ett väldigt bra slutord faktiskt. Tack Gunilla, tack Jenny och tack alla ni som har lyssnat. Och Gunilla kommer signera böcker, sälja böcker. Det vet jag inte, nej, jag ska vidare. Du ska vidare? Jag ska med tåget. Ah. Ja.
Ni får prata med Jenny efteråt om Alfons och Alfons pappa. Och så får ni köpa Modern psykologi.